Tja, tjena mors. Hur är läget med er då? Det är bra med mig också. Jag ska äta och försöka hitta någon sån som käkar frukost nu. Så den här vloggen. Jag ska försöka inrikta mig på vad man käkar här. Och vad man dricker. Men det kan jag visa vad man dricker. Jag äger faktiskt aktier i detta företaget som man dricker mycket av. Kan ni gissa vad det är? Det kommer ni snart. Ni kommer snart få se det. Snart. Ja, men det blir frukost i alla fall. Efter jag har visat företaget som sponsrar väldigt mycket av de här byggnaderna som vi kommer att se i videon. Känns det som. Jag vet inte om det är så, men det känns verkligen så. De här skyltarna är precis överallt. Titta, vad vi har fått här. Det skulle innehålla ostra. Och så har de köpt det av kyckling. Ja, det här är nog kycklingen. Det känns lite tyngre. Ja. Bra start på dagen. Och sen har jag köpt grön te också. Goda. Ja. Men skål. Där kan man köpa kryddor. Se om han är vänlig och pratar med oss här. Hello! Hello, mister! What do you have for... Spicy Samarkand. Samarkand, yeah. What is your favorite spice? Where are you from? Sweden. Sweden. Yeah. What's your name? Andreas. Yes, my name is Shoha. Shoha, yeah. And what is your favorite spice? Samarkand. Samarkand, okay. Tomas. Tomato, paprika. Oh. Kurkuma, sesam, coriander. Okay. Mane, akuna matata. Akuna matata. Mixed spice. Oh, mixed spice. Mix. Oh, perfect. Yeah. Safran, samarka. Ah, safran. Bravo! Perfect, thank you. Me sirve Instagram a buena. Sorry? Instagram? Video. YouTube. No matter what's again. YouTube channel? Yeah, I can show you. Vale, un momento. Instagram nome? Instagram? Yeah, Instagram. But this will be on YouTube. Ah, this is YouTube, huh? Yeah. Okay, YouTube. Uh-huh. Instagram. Yeah. Instagram. Oh. Mr. Kidan again? Australian, no one? Yeah. It's a good idea. It's a good idea. It's a good idea. Here you have it. Anna? Or abona kalingas. Gold. Okay. Okay. Yeah, you will be here. Så, det är så man får följare. En följare till. Närmare 1000 är i målet. Just nu.
Och jag har väl, när jag spelar in den här videon, har väl typ ungefär 300. Så 700 prenumeranter kvar. Så det är kul att gå nå 1000, då blir det, det ska vara roligt. Men det är synd att man inte pratar engelska. För de har ju ingen användning för mina videos här. Mer att de tycker det är kul att de är med på YouTube kanske. Ja, men vi fortsätter vår dag här i Samarkand. Det var lite kryddor. Hur många varor tror ni i den butiken som är producerad av företaget Pepsi? Pepsi? Mm, det kan man ju undra. Ni kan ju kommentera efter videon slut hur många Pepsi-reklamskyltar ni har sett. Eller Pepsi. Något som har med Pepsi att göra. Det kommer att vara en del här. Och jag har inte gått till det område som är... Jag ska visa er sen. Jag tror ni kanske såg det med lite skymter i förra videon. Sjukt mycket Pepsi här alltså. Jag tror Pepsi är lite mer än Coca-Cola. Jag vet inte varför. Som sagt, de kanske, ja. Pepsi kanske är med och bygger upp staden här eller något. Jag vet inte. Yes, då har man käkat en liten kycklingkebab på en restaurang som är väldigt sponsrad av Pepsi, tror jag. Sa jag Pepsi-kebab eller sa jag kycklingkebab? Jag var en blandning. Det var väldigt billigt, kostade ungefär kanske 20 kronor. Med Pepsi och en kebab. De har, vad jag har kommit underfund med nu, efter att käka några rätter här i Uzbekistan. Så äter de väl, så har de väldigt mycket dill på allting. De har dill i den här kebaben. Jag vet inte vad jag tycker om dill riktigt. Det går ju att äta. Men det är ingen det är ingenting jag skulle välja. Men nu ska vi köra en glass också. Som avslut på det hela. Nej, avslutar inte. Men jag ska gå hem och chilla lite. Och sen så kör vi något mer i eftermiddag. Nu var lunchen avklarad och nu kör vi en glass. Det är väl en Pepsi. Ska man välja Pepsi eller ska man köra... De har här... Jag ska vända på kameran alldeles strax. Men det finns ett Pepsi som är sponsrad av Pepsi. Så har de en som är sponsrad av Coca-Cola. Jag käkade Coca-Cola igår. Så jag kanske ska ta Pepsi då. Ja. Här har du Coca-Cola Ice Cream. Här står det inte Pepsi Ice Cream, men man ser ju väldigt tydligt att det är Pepsi. Coca-Cola? Pepsi. Coca-Cola? Pepsi. Mm. Can I have this one? One chocolate vanilla. Yeah.
Şikolat solunmadan taza kılıp bir alasın var mı? Sakır bol da şikolat Vad är han då? Jo, det har varit hemma hos Ovid. Faktiskt redigerat lite videos också. Mm. Men jag köpte en glass till. De har ätit mycket glass här. Strawberry cheesecake. Vad ser ut? Tror det kostar inte mycket pengar. 7 kronor kanske. Mm. Och nu är jag i typ the main square, huvudgatan, huvudattraktionen i Samarkand. Det är här man ska se. Kanske ska man gå in i de här också, men det har inte jag gjort än. Men ni ska få se utanför medan jag äter en glass. Ska ni få avnjuta utanför bilden i alla fall. Ja, skål! Do you have green tea? Green tea, no. Oh, okay. Water? And green tea, this. Okay, I think I will take Coca-Cola. Mm-hmm, okay. How much? 8,000. Ja, yeah. Oh, vi fortsätter väl med läskkriget här i Uzbekistan. Nu kör vi en Coca-Cola. En liten Coca-Cola. En Zero. Det var länge sedan jag drack så bara. Ja, Zero. Jag har inte, ja. Pepsi eller Cola, vad tycker ni? Vad är godast? Eller är det samma? Jag föredrar faktiskt Pepsi framför Cola. Jag vet inte varför. Men här är, ja. Jag är inte sponsrad av varken Coca-Cola eller Pepsi. Men skål! Ja, då är det dags för lite avslutning på kvällen. Lite typisk Uzbekistans mat. Vad har jag hittat där? Jag vet inte vad restaurangen heter. Men nu är det Uzbekistans mat. Får se vad hur det smakar. Oj, oj, oj. Inte dumt. But it's so hot here, and I heard it's hot here, and a little bit, and the kiva
Men ja, vad säger vi nu då? Vi är mätta, vi är blåsna. Vi är fyllda med Pepsi och Cola. Det var denna dagen i Samarkand. Jag får tacka för att ni har hängt med mig. Det har varit en... ja, vet du, det har varit en intressant dag, va? Det här med nästa video. Det får vi se. Så... tack för att ni tittade, som sagt. Så ses vi nästa gång. Ciao!